Ja, detta ämnet får man ju då börja med att erinra sig vad församling innebär. Men frågan är, hade församlingen sin tillkomst? Den kristna församlingen. Det sägs ju, ja, det har väl varit ganska vanligt av det som är skolfråga. Och då var det vanliga svaret, det var på den första pingstdagen. Liksom det rätta svaret på skolfrågan. Men så är det ju inte bibliskt, utan där tog ju församlingen sin början i själva begynnelsen. Adam och Eva. Det var församlingens, kyrkans tillkomst. Och således så äger den till sitt bestånd på det sättet. Det är tydligare uttryck eller ett annat uttryck som förekommer, det är ju Guds församling, alltså det är Herrens församling. Och det är då skaparen, frälsaren, anden, är alla med i detta. Församlingen lever så som Herren Guds församling. Det är ju inget människoverk alltså. Och det blir då detsamma som Kristi församling, alla som var ifrån begynnelsen. Församlingen liknas ju nu i olika, har olika symboler. Eller sådant som det liknas vid. Församlingen liknas ju vid en byggnad, tempel, med en grundval alltså. Och hörnsten. Den liknas vid kroppen. Och då blir det fråga om fötterna, om vandringen genom livet. Och det blir frågan om lemmar. De olika lemmarna. Och så är det ju trädet med dess rot och stam och krona. Och där har vi ju den bekanta liknelsen av Paulus. Jesus själv vandrade ju bilden av kroppen och lemmarna. Paulus talar ju om, använder ju trädet alltså så som vinträdet. Och olivträdet, ja, Jesus har ju vinträdet och grenarna. Och så är det
olivträdet, det ädla olivträdet i vilken människan, den troende, inympas. I Romarbrevets 11 kapitel. Och där är det ju således dessa som han då närmast skriver till i Romarbrevet. Det är ju således, säger han, ni är inympade i det ädla olivträdet. Så som grenar där. Och då får liv utav detta trädet som är ifrån begynnelsen. Ifrån begynnelsen är det där också. När nu livet ska omtalas eller beskrivas, så är det ju just med anden. Det är Herrens ande som är det där varifrån livet kommer. Anden betyder således det anden i församlingen, det allt hela, alltså livet, allt vad som det existerar i och får del av. Således så är andens verksamhet inte något speciellt som rör vissa saker, utan det är Herrens egen ande, Guds ande, som ger hela livet, hela församlingens liv. När det nu berättas om, till exempel, som sagt då, om pingstdagen, som alltså inte är kyrkans grundningsdag, så står det också uttryckligen: på den dagen lades så många till församlingen. Alltså en församling som redan finns och till, i begynnelsen alltså. Det är naturligtvis viktigt om man ska tala om den bibliska synen på detta, så finns det således inte några speciella gåvor som är andegåvor inne i församlingen och andra som inte är det. Alltså, det är ju också har varit vanligt att tala om att det finns olika tjänster och gåvor, och det finns då det andliga, det vill säga det karismatiska, och så finns det andra uppgifter, men här är alla gåvor andliga. Det är andens verk, Guds skaparens, frälsarens, andens verk, allt sammans, allt som var igenom församlingen lever. Och Guds församlingen, det uttrycket användes såväl om hela, alla de troende, som vi säger, över hela jordens krets, och både det som har levat, det som lever och det som ska
komma för med i denna församling. Verkligen. Alltså, bokstavligen. De har inte upphört att vara med i församlingen genom att de har dött eller gått till himlen. Det är ju i denna församling är de med, som det uttryckligen också står, det som är utspridda över hela världen. De är med. Och likaså det som ska komma är således redan med. Det där blir nu återigen uttrycket i begynnelsen, ifrån början. Alltså, med andra ord, med de första människorna. Och således är det frågan om vad andens verk så börjar ju inte det med den så kallade första församlingen, det vill säga med pingsten, utan det är också ifrån begynnelsen. Andens verk, till exempel i profeterna. Ingen profetia någonting tillkommit genom en människas åtgörande, utan det är människor eller en som är talat och skrivit, drivna, förda utav den helige anden. Så lär det sig anden genom hela skriften, profeterna som läser. Och enligt det bibliska uttrycket eller tankesättet så börjar vi Moses såsom profeten. Och vidare framåt genom de andra profeterna. Och det är profetiska ord, således det anden som är verksam i detta ordet. Ifrån den första boken till den sista, den ordning som har. Från och genom detta ordet verkar ju anden i församlingen, i kyrkan. Där är ju anden med och hemma. Och han väntar också genom det ordet som förkunnas. Det ordet är levande, det grundar sig ju på det skrivna ordet. Det ska vara helt givet därifrån, men det som verkas, det är ju utav anden att ordet blir och är levande. Det är ju det fortsatta, det är andens
Ja, men sen är det ju så naturligtvis att det i många sammanhang har blivit så att det är vissa saker som är, andegåvor. Vissa egenskaper. Där var det till exempel det karismatiska. Det skulle vara profetians gåva, tungomålstalandes gåva och så vidare. Det, allt detta är ju andens verk, men det är inte något som är utav detta som är uttaget till skillnad från det andra. Så läser vi till exempel möter den gåvan som fanns redan i, fanns ju i förr och finns ju en tungomålstalan, att kunna tala i tungor. Så är ju detta en utav andens gåvor. Och nu talas det också om olika tjänster och, gåvor där. Och då nämns olika sådana gåvor bland dem. Just tungotalet. Och när, hur länge har då tungotalet funnits? Ja, då måste man ju säga det att det måste ha funnits alltid ifrån begynnelsen. Och på första pingstdagen där var det förliggat, men, som sagt vad det talas då om detta så som något som hör ihop med, det som förut har funnits. Alltså som sagt, det lades till församlingen så och så. Den ökades, inte att den uppstod. Det var inte kyrkans födelsedag, första pingstdagen, utan som sagt var det från början. Ja, det gamla, de visste ju detta och var ens om det, de gamla fromma. Det var från syndafallets tid, första människorna som, Gud grundade sin församling. Och när Kristus talar om Jesus alltså, att han skall, att han grundar en församling, så är det att komma ihåg att den som säger så och så vis är den som, är och som var och som skall vara, som var utav begynnelsen. Det är den som, talar om sin församling. Och Kristus är ju närvarande i församlingen så som anden i, genom sin ande. Det är ju Kristi ande, Guds ande. Men däremot är det ju viktigt att det verkligen är frågan om gåvor. Det är sådant som ges åt församlingen och ges ut åt olika människor som, får att för, liksom förvalta eller utöva detta som är givet dem så som en skänk, en gåva, inte som de på något sätt ju kan ta sig själv eller skola sig själv till för att, erhålla, utan att ta emot och bevara så som, gåvor som alltså skall utövas, alltså leva och utövas.
Och det är ju klart att alla dessa gåvor, det sägs uttryckligen att de är likvärdiga. Det kan inte vara att man kan upphöja det ena över den andra, profetian över tungotalet, eller tungotalet över profetian, eller över undervisandet, lärandet, eller under, över till exempel till gåvorna hör ju också detta att kunna vara i botandets tjänst. Det hör ju till dessa gåvor. Om Jesus heter det ju att han lärde, han förkunnade och han botade. Det delas upp på dessa tre saker. Och undervisade är ju lätt att förstå vad det betyder. Men förkunna är det ju, måste man ju på gång upprepat ärende jag säger vad det är. Att förkunna och predika, det är alltså det är ju andens verk. Det är ju inte att komma med en såsom representant eller för någon åskådning eller någon lära någon riktning. Alltså, det ord som där användes, det är egentligen att vara en herold. Och vad är en herold? Det är inte en predikant, det är inte en talare som står upp och förkunnar någonting på det sättet. Utan, vad är en herold? En herold, det är den som har skickats utav till exempel kejsaren, utav härskaren, den som har makten. Och han har utrustats med ett budskap, som vi säger. Det ordet är ju missbrukat också i förhållande till den bibliska innebörden. Man kan inte komma med ett budskap utan att därtill ha varit sänd. Och man kan inte komma med något annat budskap än det budskap som har givits sen att förkunna. En herold som nu kommer ifrån kommer framträder, låt oss säga i något land i det romerska världsriket. Han är inte herold om man inte har blivit direkt tillsatt till detta utav kejsaren. Och han kan inte säga någonting annat än det han har fått i uppdrag att säga. Men just det ska han tala om. Och så ser vi ju till exempel profeterna som var sådana härålder. De började innan de framträdde med detta, så säger Herren. Inte jag säger det. Eller jag har funnit och kommit underfund med. Utan att den säger att det är Herrens ord direkt som de kommer. Så säger Herren. Det är en profet och en herold. Och så heter det ju nu om Jesus, att Kristus, att han förkunnade. Och han säger ju själv
Jag talar icke av mig själv, utan det är min fader som tillsagt mig att tala. Det talar jag. Alltså, aldrig utan sig själv. Och så är det då med alla dessa gåvor, det är sådant som Herren har gett, inte som man på något sätt kan odla upp sig själv, liksom hela livet du kommer ifrån skaparen. Anden i församlingen således, det är ju Guds ande med sitt ord, sitt verk. Och det är alltsammans. Och dessa verkningar, de syns ju och de förnimmes. Så även de osynliga verkningarna är således synliga genom själva verksamheten, själva energin kan man säga. Energia, ja, det är ju ett bibliskt ord, energi som vi har berört. Alltså, det betyder verkande kraften och det. Och motsvarande adjektiv finns ju, verksam. Det står, Guds ord är levande och kraftigt verksamt. Och skarpare något tvegat svärd och tränger igår. Genom hela människan. Så är det gåvor som således är alla verksamma. Det är gåvor ifrån Herren och de har en energi, en kraft, en verksam kraft till Herrens verk och till hans pris och ära. Så det som vi då har en sådan gåva som tungomålstalandet, så gäller det detsamma, att det måste är ju något som är verkligen, som är verksam. I sig självt. Men då tungotalet, man säger det. Ja, det finns ju sådant tungotal som är obegripligt. Alltså det är ett språk som man inte förstår. Så finns det ju å ena sidan det talas om att det finns det som tyder det. Alltså, så även om det inte uttydes så är det något som förnimmes. Och
Det är ju mycket utav det som är verksamt. Som är verksamt. Kraftigt verksamt och förnimbart utan att man begriper det. Det är ju långt man än har kommit i modern tid så har ju inte, är ju inte till exempel vara det så kallade fysiska livets verksamheter är inte, är ju inte, ligger ju inte helt klar om att utforska. Det är alltså detta att andens verk är också kraftigt i det som inte begripes. Och det är verksamt i det som vi kallar för mysteriet, hemligheten alltså. Till vilken ju hör att man inte kan tyda eller översätta den eller uttömma den. Och det är ju det andliga livet. Det är ju också en hemlighet. Vårt liv är fördolt. Hemligt fördolt med Kristus i Gud, heter det uttryckligen. Vårt liv, alltså vårt andligt då, är fördolt med Kristus, i Kristus och i Gud, hos skaparen och frälsaren. Och så är det alltså andens verksamhet i församlingen uppenbarligen ett mysterium. Detta vårt liv, det gäller ju. Detta vi, det vill säga om församlingen. Alltså församlingens liv är fördolt med Kristus i Gud. Om detta gäller det, gäller även denna sats. Fast den är synligt och förnimbart i sina verkningar och i sin, så som det lever inom en, så är det dock fördolt en dyrbar hemlighet, ett Guds mysterium, hans oförklarliga gåva.